Ja, då står jag här med Mikael Vilgert från SvebTV efter att seminariet om vindkraftverk är avslutat. Mikael, vad är ditt intryck nu av dagen som jag varit på här? Ja, det var väldigt, väldigt spännande presentationer. Göran Värmby berättade bland annat om hur vindkraftverken riskerar att skada miljön. Ja. Och det är väldigt mycket intressanta uppgifter, så jag kan verkligen rekommendera det föredraget. Det kom ut några så här roliga saker också, bland annat att Naturskyddsföreningen, de lyfte fram vindkraftens fördelar, och några saker som de nämnde var att vindkraftverken, de har funktioner som de kan stanna vindkraftverken om det kommer fåglar, och även skydda fladdermöss genom att stanna de här vindkraftverken. Och då undrar man ju naturligtvis hur ofta de gör det, för det är en ganska stor sak egentligen att göra det. Ja. Det var väldigt mycket som vi fick bli matade här idag. Vi fick också veta att man kan tydligen muta in markområden och så här i Sverige utan att behöva betala för sig. Men var det någonting speciell information eller fakta som du verkligen reagerade på, som du fick anse var väldigt uppseendeväckande? Jag tycker att det som de här fiskarna som protesterar, det är verkligen uppseendeväckande att det inte leder till mer respons. Och sen hade jag ett annat, en liten intervju med Göran Värmby där han berättar att det här känns som att det är närmast orkestrerat, att det är så att säga någonting som alla måste tycka och alla tycker likadant. Och då konstaterar han att det är medierna som ligger bakom det här. Medierna ligger och trycker på. Och sen kan man alltid diskutera, det kommer så att alla medier tycker likadant. Mm. Men i den här frågan och så många andra. I den här. Och då är det ju naturligtvis, en förklaring är ju att medierna jobbar ju genom sina kommunikatörer. Vindkraftverken, eller företagen, jobbar ju genom sina kommunikatörer och påverkar medierna. Men det finns nog andra intressanta förklaringar också. Och vilken betydelse tror du att ett sånt här seminarium har att lyfta de här perspektiven som inte kommer fram så mycket annars? Tror du det kommer ha någon större påverkan också i riksdagen bland de andra politikerna? Vi får väl se. Jag tycker att det är en väldigt viktig sak. Vi skulle ha mer av hearings. Jag tycker vi har lite att lära av USA. Och vi skulle ha mer av förhör under ed med viktiga myndighetspersoner och företagsledare och andra personer som har viktig information. Så att det här är väl ett första steg i den riktningen. Ett otroligt viktigt steg verkligen alla gånger. Kommer ni att delta också på nästa seminarium om covid-vaccin? Det skulle jag tro att vi gör den 29 september. Då kommer vi att synas där i sådana fall. Jag vill rikta ett stort tack till dig, Mikael Vilgert, för att du var med idag och för att du tog dig tid att svara på lite frågor om din syn av hur saker och ting har varit idag. Mm, på återseende. Tack så mycket.